snabbt kristalltips här för att få lite mer lugn, mindre ångest och för att känna sig mer jordad och förankrad och trygg. Det är haulit, jättebra mot ångest även vid förändringar. Ametist, superb vid dålig sömn om man behöver ha lugn och bli av med oro och ångest och så vidare redan också. Grön jaspis, samma sak, underbar kristall just för att man ska känna sig lugn och bekväm och mer jordad så att säga. Svarta kristaller är också jordande och beskyddande så man sover riktigt bra med de här. Eller om man bara behöver ha det lite lugnare runt omkring sig så kan man bära med sig dem. Så de är jättebra, älskar dem, ha det gott!